40. Ang laro man, consult firma sa mas kalaya ang orb na prices. To special kusher idator ang vending and med economisk o and med teknisk. So, om vi pratar om ekonomisk då, ser vi ekonomisk inriktning och T, teknisk inriktning. Så vi behöver inte använda egentligen X och Y den här gången. Vad säger den? Konsultfirman har följande kalkyler. En kurs med teknisk inriktning kan ha 12 deltagare och en med ekonomisk inriktning 10 deltagare. Okej. Så har man här då. Så har vi X är större eller lika med 0. Y är större eller lika med 0. Då har vi kan ha. Vad säger du? Vad menar du? X är med Y. Och så vara 110 i tvåan där. Mindre högst 110 i kursar. Och finns det mer? En marknadsundersökning visar att högst 1200 personer är intresserade av att delta i denna typ av kurser. Så om man har 12 kurser, 12 deltagare, hur många då? Hur många kurser då? Och 10 deltagare. Vad är högst 1200 deltagare då? Eller intresserade. Den tredje, en kurs med teknisk inriktning ger en vinst på 300. Så har vi vinst. Och jag har använt ändå. Och jag ändrar den då. X och Y. X och Y. Jag har använt ändå X och Y. Av gammal vana. Då har vi X och Y. Då har vi 330 000 X. Adderad med 26 000 Y. Okej, frågan är hur många kurser av vardera slaget bör man erbjuda om man vill göra så stor vinst som möjligt. Okej, jag ska repetera en gång till. Det tog jag det tvåan först. Där man kan anordna sammanlagt 110 kurser, alltså X och Y. Ekonomisk inriktning och Y. 110, högst 110. Och varje kurs kan ha 12. Och eller 10 för teknisk. Och sen kommer man med, säger man att det är 12 000, det är 1200 som är intresserad. Okej. Sen klistrar jag in min koordinatsystem. Vänta. Okej, ska vi titta. Vi börjar med den första här. Och vi tar den för rött då. Så har vi X är där med Y. Är lika med 10, så har vi X och Y då. Så när 110 är det inte 10. Så har vi när X är 0, så har vi 110. När Y är 0, så har vi också 110. Sen tar vi blå. Vi skulle kunna dividera allt den här med 10. Så blir det lättare. Så har vi 1,2x addera med y är lika med 120. Så när x är 0 så har jag 120 där. Och när y är 0 så har jag 100 där. Alltså 120 dividerar med 1,200. Så vi kan titta på den nu. Har vi kanske 20, 40, 60, 80, 100, 120. Och sen också här 20, 40, 60, 80, 100. Och 110 där då.
Ok, det kommer gå bra, hoppas jag. Ok, då tar vi röd då. 110, 110. Där är den. Och där är den. Hoppas du, det var lång. Så, det gick bra. Och den blåa. 120. Och 100. Hoppas att det kommer bra också. Och då tittar vi på de punkterna. Ska använda blå där. Här. Den röda. 110. Nej, 0 och 110. Punkten där, det vet inte vi än. Och här den lägsta punkten där. Så 100 och 0. Okej. Okay. Då löser vi rött och blått. Så x plus y är lika med 110. Och den blåa så är vi 1,2. X är därmed y är lika med 120. Då har vi den här är 0 om vi subtraherar. Så är det negativ 0,2. Är lika med 100. Det visar med x, 120, och det blir 10. Så, och så negativ också. Så om vi multiplicerar båda led med negativ 5, så har vi x är lika med 50. Så x där är 50. Nu ska vi leta efter y. Så har vi den röda ju. Har x plus y är lika med 110. Det måste vara y är 60. Därför att tillsammans är de ju 110. 60. Nu ska vi testa. Använda en mörk blått. Vinsten. X och y. Ser vi. Har jag skrivit där. 30 000. X är därmed 26 000 y. Så den första vi ska testa 0 och 110. Den andra är 50 och 60. Och den tredje 100 och 0. Det pratas för mycket där igen. Ute. Så har vi bara y som vi ska räkna. 26 000 multiplicerar 110. Så 26 000. Oj, förlåt. 26 000 multiplicerar med 110. Så blir det 2 miljoner 860 000. 2 miljoner 860 000 kronor. 50 och 60, så har vi 30, multiplicerar med 50, och därmed 26, multiplicerar med 50. Nej, 60. 50 och 60. Så har vi 3 miljoner 60 000. Jag skriver inte nu. 3 miljoner 60 000 kronor. Och när det är 100 så har vi bara 30 multiplicerar med 100 så har vi 3 miljoner. Alltså vi pratar om 1000, det är därför jag behöver inte skriva allting. 3 miljoner. Och vi frågar hur många kurser av vardera slaget bör man erbjuda om man vill göra så stor vinst som möjligt. Och hur stor är den maximala vinsten? Så vi skulle erbjuda 50 kurser i ekonomisk inriktning och 60 kurser i teknisk inriktning.